gud, ursäkta att jag är sen. Förlåt. Alltså, skotern hade ju slut på batteri. Och du, sen var det så halt så att jag kom knappt. Ja. Vi går in i solahälsningen först då. Och så går vi ut i Klarälven. Där sitter Per Samuel Nisser i en jolle och vinkar. Vi vinkar tillbaka! Ja, det är en spännande föreställning där vi fokuserar mycket på att få publiken att ha kul. Att få liksom komma hit och bara ett energipiller och glömma lite allt det som har varit. Faktiskt. Är det något speciellt som du som kommer upp för dig utav det här när jag har repat? Ja, du. Vi hade ju genomtramp nu finns det länge sedan. Det var många roliga sketcher där som jag tror kommer uppskattas. Till exempel det här med yogan som vi fick se helt nyss. Att jag tror det är mycket igenkänningsfaktor för många. Många har liksom tagit sig an nya hobbies, testat mycket nya grejer. Och det kan bli ganska mycket komik av det ofta. Mm. 40 år också här, några 40-årsjubileum. Det var ju ingenting förra året, men nu är det dags här då. Kommer det att märkas på något sätt eller? Ja, men det har vi tänkt ta in. Dels så kommer vi ha små inslag från tidigare år där vi har korta instick så liksom den etablerade publiken kommer känna igen det. Och de nya i år kommer tycka att det är roliga inslag. Och då har vi tänkt skriva vilket år det är ifrån till exempel. Så att man har liksom som en liten röd tråd. 40 år, det har ju varit en hel del olika producenter och nu producerar du den här. Har du pratat med några som har varit med förut eller? Pratat med? Ja, några tidigare producenter. Ja, Sara har jag ju kontinuerlig kontakt med. Hon är ordförande nu i styrelsen. Så att hon har ju varit absolut en stöttepelare i det hela. Verkligen. Och hon har ju varit nu länge så det är ju henne jag har haft kontakt med. Vad kan man förvänta sig då som besökare? Ja, man kan förvänta sig en riktigt underhållande kväll. Och bara, som sagt, få njuta. I år har vi verkligen fokuserat på att bara skratta. Allt ska liksom bara vara roligt. Innan vet jag att de har haft lite inslag och allvarligheter. Men i år är det verkligen bara en skrattfest. Vi går in i Ryd då. Och går till Ryd centrum. Och där tar vi snabbbussen då. Där är den 100 studenter då, som skriker. Och det är trångt och varmt. Så vi åker ner till Stora torget. Det ser vi Bishop Arms öppet. Vi tar en öl och sätter oss ner. Det är 20:e året jag är med. Jag började 2001, mitt första. Vad har du spelat för olika karaktärer? Alla statsministrar fram till Magdalena Andersson då. Så till exempel. Och Jimmy Åkesson och ja, massa olika. Jag har varit Håkan Holm och ja, massa olika. Så, under åren. Har du fått någon favoritpolitiker? Nej, det tror jag inte. De är alla lika roliga. Det går att hitta något hos alla. Sådär. Någon egenskap, någonting man kan överdriva och driva med. Så det är roligt. Hur har det förändrats, tycker du, under de här 20 åren du har varit med? Då? Ja, det är ju en helt annan medielandskap och konkurrens än vad det var för 20 år sedan. Sådär. Då fanns ju inte alla strömningstjänster och man kunde inte bara sätta sig på planet och flyga till London och se en show och så vidare. Så att det har ju blivit en helt annan sånt. Men det har ju också gjort att vi har fått höja vårat och bli bättre. Så. Du har varit med och repa årets här. Vad säger du om årets kabaré? Mycket roliga grejer. Det är väldigt bra manus så här, och en fantastiskt bra ensemble också. Så att det här kommer bli jättebra. Något speciellt? Ja, vi blev ju glada idag att de röstade rätt i om vad heter det, statsministern, så behöver vi inte slänga bort ett nummer vi har skrivit. Du har redan testat Magdalena? Ja, vi så här, tänkte att det blir nog så att då kör vi på det. Jag kan ju inte påstå att du har mycket hår så där är det peruk där. Nej, det är inte jag i år faktiskt. Nu får någon annan ta över den stafettpinnen och vara statsminister. Så. Men varför ska folk komma och se det här då? Vad tycker du? För att det är otroligt roligt. Och det kan man behöva efter det här 1,5 åren, hela pandemin. Man har suttit inne, komma ut, träffa folk tillsammans, skratta. Så det kan vi behöva.
Så att man kommer att komma härifrån med ett stort leende och må gött när man går ut ur Skalateatern. Då kommer Peter Sörensson i en raggarbil. Och ser sur ut då. Andas in. Andas ut. Vi vänder andra kinden till. Andas in. Andas ut. Ni känner kaffedoften från Löfbergs Lila. Blandar sig med doften från Stora Enso. Du går ut i Sandgrundsudden och in i museet. Sandgrundsudden och museet. Karlstad Crusader slår ihop sig med Färjestad och bildar Färjestad Crusader. Ja. Men det behöver ni inte bry er om. Och Anders Dahl, Skalateatern, kabaré bland annat här. Jätteroligt att de kommer tillbaka och vi får en nyårsrevy i år. Vad säger de? Det här, du nämnde för mig här nu att det börjar rulla igång ordentligt nu. Ja, alltså den här hösten har ju varit enormt bra tryck på både biljettförsäljning och lokalhyra. Så vi har väldigt mycket evenemang under hösten har varit och det ser bra ut även för nästa säsong. Bara folk vill se det som har gått förut eller vad är det något speciellt nytt som kommer eller har folk andra beteende vad man vill se eller? Alltså dels var det väldigt mycket evenemang som flyttades från under restriktionstiden som har genomförts sig i höst och sen så har vi ju ett annat, vi har ett väldigt brett program, allt från barnteater till konserter och spannet däremellan. Det är från 0 till 100 nästan. Ja, precis som det var när beskedet kom att vi skulle släppa på restriktionerna här tidigare i höst så var det från 0 till 100 på en eftermiddag. Mm, jag tänkte nästan ifrån 0 till 100 år också för det blir bred på åldrarna här som kan besöka. Jo, men jag förstod det men jag gjorde en annan koppling där. Att, jo, men vi har ju ett program som är från barn till uppåt. Vi har något för alla. Vad gillar du själv för någonting? Alltså jag får den frågan ofta och det jag brukar svara på det. Jag gillar mest att när publiken har varit här och jag står och möter dem i foajén på vägen ut. De är glada och upprymda och upplevt någonting live. Det är det som tilltalar mig mest. Sen är det väldigt många bra olika föreställningar som jag har ingen speciell favorit. Men det är mycket bra här. Du har hållit på många år här när du har på med musik, idrott, allt möjligt. Är det någonting som toppar? Ja, så vi har ju haft några riktigt bra konserter här. First Aid Kit var ju här för ett antal år sedan. Vi har haft NCC, Bo Kaspers orkester. Det är väl några av de här riktigt toppnumren som har varit här. Mm. Vad önskar du detta nästa år då? Vi önskar oss en coronafri år. Och att allting blir som går tillbaka utan restriktioner. Och vi kan fortsätta att jobba med att utveckla vår teater. Och hitta nya evenemang. Men det känns ju ändå, nu känns det ju som att du och allihopa vädrar lite morgonluft i alla fall. Ja, men det gör vi och vi ser väldigt fram emot kommande säsong också där vi kommer släppa upp en hel del nya intressanta evenemang längre fram här. Så att det gäller att vara med i flödet. Vi andas in och andas ut. Vi andas in och andas ut. Vi andas in. Och andas ut. Och du känner dig som Lars Lerin. Mm. Hej då!